Take out the papers and the trash, or you don't get no spending cash. If you don't scrub that kitchen floor, you ain't gonna rock and roll no more. Yaggedy yak! Don't talk back. Just finish cleaning up your room. Let's see that dust fly with that broom. You just put on your coat and hat and walk yourself to the laundromat. And when you finish doing that, bring in the dog and put out the cat. Yaggedy yak! Don't talk back. Så du totalförstör en ice-mätare? Kolla, jag äger! Ja. Blir du lite arg kanske? Man blir lite ledsen, ja. Lite ledsen? Lite ledsen. Men det är ett känslomässigt spel. Okej. Okay. Så vad hände egentligen? Ja, men gå på killen! Ja? Vad hände egentligen? Nä. Jag spelar mot en god vän. Och det står väldigt, väldigt lika. Sen sista minuten kommer. Man ska visa vad man är gjord av, så går det åt helvete helt enkelt. Nej! Då slår du ice-mätaren. Du var alltså en halv hundradel ifrån. Ja. Då slår du sönder ice-mätaren. Då slår jag sönder ice-mätaren. Funkar inte. Låter bra. Det låter inte bra. Vi skulle inte göra det. Okay. Tack för intervjuet. Jag är alldeles i 14 år, de tog er!
Väl nu applådera för fan. Det kan ni väl göra för dem åtminstone. En gång till. Gratulerar er. Priset är 1,000 kronor som vi känner till. Ledaren. Vem är det? Varsågod. Tack så mycket. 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 Nej, men seriöst. Det är prisutdelningen nu. Ja. Det är bra. Poäng 3, poäng 3 och poäng 1. Kan vinnarna komma fram? Det är små platser, vad du vet. Det får vi se. Ja! Ja! Drifting dream, rest in peaceful sleep.